det är ju ett fascinerande och fantastiskt projekt att Göteborgs konserthus ska få en ny konserthusorgel av världsklass. Och det började 2016 med en fråga till den internationella orgelakademin och till mig som konstnärlig ledare. Skulle ni kunna hjälpa oss att få liv i den gamla orgeln? Och under ett halvår så tog vi kontakt med internationell spetskompetens, organister, orgelsakkunniga, experter, men också 6 internationella orgelbyggare som har erfarenhet av att restaurera och att bygga nya konserthusorgel. Och resultatet utav denna förstudie, alla var på plats, så var att man konstaterat att den orgeln som finns, den går att restaurera, men om man gör det så kommer man att få ett instrument som låter som på 1930-talet för de förhållandena. Alltså en orgel som inte kommer att kunna motsvara det krav man ställer på en konserthusorgel idag. Så därför var vår rekommendation att bygga en ny konserthusorgel, demontera försiktigt, ta hand om det kulturhistoriskt värdefulla instrumentet från 1937, byggt av Markussen och Sønn i Danmark. Det har ett stort värde i sig, men det kommer aldrig kunna fungera som konserthusorgel. Ta hand om den orgeln, försök finna en annan plats för den. Sen sa vi, för att kunna göra en konserthusorgel i världsklass, och med tanke på Göteborgs status som internationellt känd orgelstad, symfonikernas kvaliteter som nationalorkester, internationellt verksam symfoniorkester på högsta nivå, så måste vi spänna bågen högt. Och det kan man inte göra när det gäller att skapa ett instrument som ska vara bättre än det som har gjorts hittills, om man inte kopplar in den modell som Göteborg står för, nämligen referensgruppen, en kollektiv spetskompetens som då understödjer den firma som ska bygga instrumentet, som naturligtvis måste väljas ut så att man får de allra mest lämpade orgelbyggarna, de skickligaste som finns i vår tid med den största erfarenheten till att göra det här projektet. Och i vårt urval var referensgruppen helt överens om att det var Rieger Orgelbau i Schwarzach i Österrike som hade det i särklass bästa förslaget. En ny konserthusorgel präglad av den franska symfoniska traditionen, men med många nya inslag och ny teknik som gör det möjligt att använda instrumentet på innovativa sätt, ovanliga vis, och också skapa klanger utav det slag som man ännu inte har hört. Alltså tradition och innovation i en fantastiskt fin kombination. Den insikten från vår sida om att vi faktiskt ägde instrumentet, det var en viktig händelse. Den andra viktiga händelsen, det var nog när vi gjorde förstudien där vi gav Göteborgs orgelakademi ett uppdrag att göra en belysning på hur kan man använda den orgeln som finns, eller vad behöver vi göra för att få den att fungera och vad finns det för alternativ. Och den tredje och kanske viktigaste, eftersom det är den orgeln som ska in, det var när vi efter förstudien gjorde en upphandling och var ute och frågade världens största orgeltillverkare, och där vi slutligen då med Orgelakademins hjälp kunde finna att det var Rieger i Österrike som hade det mest lämpliga instrumentet att sätta in. Det ska jag vilja säga att det är de tre viktigaste sakerna utifrån mitt perspektiv i orgelprojektet. Referensgruppen som ska stödja måste naturligtvis, för att kunna göra det, träffa orgelbyggarna regelbundet. Och den process som Higab, som då beställt den nya orgeln och står för detta i nära samarbete med symfonikerna, tog till sig, det var det här att referensgruppen då möts 2 gånger om året och att vi samverkar med orgelbyggaren för att få fram det bästa tänkbara konstnärliga resultat. Och i mars hade vi den första referensgruppen, spelade på och lyssnade till nya orglar utav Rieger, dels i La Philharmonie, stor ny konsertsal i Paris, och sen i Kassel, ett nydanande musik mer ämnat för modern musik som Rieger byggde sommaren 2017.
Och det här var väldigt spännande. Och också att få tillfälle att besöka Messiaens orgel i Treenighetskyrkan i Paris. Att lyssna på historiska, franskt präglade, orienterade symfoniska instrument av Aristide Cavaillé-Coll. I somras, sommaren 2018, så var Rieger på plats i Göteborg med ett team av fyra medarbetare som under fyra veckor demonterade den befintliga orgeln. Alla pipor, hela luftsystemet och de 27 väderlådorna, allt transporterades steg för steg med hand och fot lastbil till Kviberg där det nu är lagrat. Med förhoppningen att vi ska kunna finna en ny plats där denna kulturhistoriskt värdefulla orgel ska kunna klinga ut. Ska kunna framstå i all sin nyansrikedom utifrån sin fulla potential. Och projektet har under året vidareutvecklats både i detalj och i koncept genom Skype-möten med referensgruppen och då ett referensgruppsmöte i Göteborg i samband med Göteborgs orgelfestival i oktober månad då vi samlades under två dagar, gjorde tester i konsertsalen, lyssnade på enskilda piper för att empiriskt också ställa samman vad vi visste från akustikundersökningar och känna att vi är på rätt väg och tänker rätt när det gäller inställningen, om man säger volyminställningen eller orgelbyggaren säger mensurer mått på piper, hur man lägger upp det hela. Och att diskutera detaljer, koncept tillsammans med Rieger Orgelbau. Och vi känner att vi har ett koncept, ett instrument, en konserthusorgel som vi säger i världsklass, som kommer att kunna jämföras med den stora orgeln i La Philharmonie i Paris. Den är utav samma storlek och till och med i vissa avseenden mer intressant, lite nydanande. Och där säger vi inom referensgruppen att vi har en känsla av att vi får vara med om ett projekt för göteborgarna, för alla orgelintresserade här som ska kunna göra det möjligt att få en konserthusorgel som kan ge inspiration och nyansats för de närmaste 30-40 åren utav orgelbyggeri i konserthussammanhang.